Thank you.
konduktören, kontakta föraren. Du, vänta, då.
Thank you.
Det är friends. Aha. Det är så då vi inte vill vara friends och så. Just det. Ja.
Det är ju bara 2 arenor. Jag blandar ihop med Swedbank Bitcher Defense. Det finns redan 2 nya. Det finns redan en annan. Nej, det är en ny Malmö också. Ja, men vi ska ju ha nu. Nej. SL är ju hungriga. Det är jävla stan. Det är en ny Malmö. Nej, men den är inte jätteny. När börjar de bygga den? Swedbank Arena. Är den klar eller? Thank you.